Hej, kan du ge några tips på vad man ska tänka på när man gör ett spagettimat? Ja, man ska borra. När man ska borra ska man spänna med spännsaken riktigt hårt. Varför det? Varför det är viktigt? För annars åker den runt och då kan man borra fel som det blev här på den här ställen. Man ser här att det blev lite som snett. Och det är inte bara så att man kan borra fel, det är faktiskt, det kan bli ganska farligt också. Mm. Har du något mer tips? Ja, att man ska gärna ta ett trä som är, eller en form som är rund. För jag tänkte göra en bandyklubba, men den blev för tunn för hålen. Ja, just det. Man kan inte ta så spinkiga former. Utan man måste ta typ något som har lite rundhet i sig. Ja. Och då gjorde du en morot. Bra idé. Snyggt jobbat.